Vänta, nu ska vi ta fram här. How to screen record on MacBook. Hej allihopa, välkomna till en ny video. Idag nu ska vi reagera på YouTube. Alltså, du förebygger mig? Ja, precis. Men då behövs väl inte du? Hej hörni. Välkomna till en ny video. Idag sitter jag med min brorsa. Ja, hej. Hej, hej. Vi ska göra en jätterolig idé som jag kommit på här. Vi ska reagera på gamla YouTube-videos. Jag har hållit på med YouTube sedan jag var typ 10 år. Vad kollar? Jag har varit med YouTube sedan jag var 10 år. Och du har varit med sedan du var typ 8 år. Så att det finns väldigt mycket kul att se på min kanal. Och väldigt mycket vidrigt också, antar jag. Jag har ju kollat igenom några gamla videos några gånger. Och jag har alltid lika mycket ångest. Så att det här kan bli väldigt kul. Och jag tänker att ni får reagera med oss. Vi ska reagera, vi ska ha jättekul här. Tjabba tjena! Vi har redan sagt hej. Okej. Första videon, vad är första videon vi ska kolla på? Ska vi kolla på den här? Så. Okej, vlogg. Okej, nej men hallå. Nu ska vi reagera på min första video någonsin som jag lagt ut på YouTube här. Eller det är inte min första någonsin. Många visningar. 194 000 visningar nu. Det är 8 år sedan, så det här är liksom 2000... blir det? 2017? Nej, vad blir det? 2016! Tummar du ner? Ja, men jag tummar inte. 2016 släppte jag den här videon. Och den heter Vlogg Äntligen Mexico. Så det här är första videon som ligger ute på min kanal. 2016. Min äldsta video. Okej, då kör vi. Tjabba tjena! Jag och min familj är på ett hotell när... Vad är det för tröja? Big City! Arlanda! Jag kommer ihåg när vi gjorde den här videon att du gjorde den här intro typ 20 gånger för att jag förstörde. Det är slut vart du är på mig. Alltså, jag kommer upp, kolla, jag kommer upp i fönstret om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mexiko! Och det ska bli jättekul. Nu kommer jag verkligen bort dig typ. Ni får hänga med helt enkelt som en vlogg. Bye bye! Och pappa var... Ni får hänga med helt enkelt som en... Vem är? Är det där du? Ja, alltså. Nej, jag hade ju mitt långa hår. Vad är det för skräckfigur? Bye bye! Vänta, vi måste öppna våra kolor. Skå. Nu fortsätter vi. Gona! Också övergång. God morgon! Nu så... Väska! Eller... Vi är en sån hiss, så ja, vi ses. Vi är i en sån här hiss. Så, nu är vi tillbaks och väntar på bussen som ska komma och hämta oss. Och jag vill säga en rolig sak om det här hotellet. Att det här hotellet ligger i Maxi. Skulle hotellet ligga i ett ICA Maxi, eller vad fan menar du? Alltså jag måste säga en sak om det här hotellet. Det här hotellet ligger i Maxi. Max. Fan, det var som är bäst med de här videorna. Alltså, vi var så små här. Så där vi gör är det typ inte pinsamt. Det är ganska gulligt nu fortfarande. Vi fattar ingenting. Det är ändå så här, nu, det här är inte så hemskt att kolla. Nej. På. För det är ändå, jag var 10 och du var 8 år. Så, nu är vi inne på... Vad ska man säga? Arlanda. Yeah, så... Varför filmar jag här? Alltså, alla videos ska jag filma det här. Så här, dumt. Nu är vi inne på Arlanda. Okej. Se vad som händer helt enkelt. Nu så har vi gått igenom den här... Boxer Robert kommer in i bild. Gränskontrollen och... Alltså, det finns ju folk som tycker att det är jätteläskigt att gå igenom dem. Men jag tycker det är svinroligt. Ur laddaren? Så, ja. Men hallå, jag tycker det är svinroligt att gå igenom säkerhetskontroll. Alltså jag är så... Jag älskar ljudet. Se snart, bye bye. Jag älskar när man får bombtest. Där man kan köpa saker. Där man kan köpa saker. Och okay. Victoria's Secret. Vad fan ska du köpa där? Och så är det ju filmar. Du satte handen rätt mellan benen på mig. Aj, fy fan vad du gjorde. Armbåge. Ja, men armbåge. Ja, men, så nu är vi vid gaten, eller man ska säga. Och vi ska åka flyget snart. Vi hörs alla vill så här ifrån. Lite dricka och lite godis och så vidare. Så vi kan käka på när vi åker. För vi ska, vänta, vi ska sitta på planet i 12 timmar.
Vad filmade men, du det med mobil? Men det finns typ 30 filmer att se på. Jag tror det. Hade du mobil eller kamera? Det ser ut som mobil. Ja, men det är ju en fyrkant. Då, men jag det. Tror jag filmar på mobil. Vad var det där för klipp? Varför det man? Om du tar i öronen så är öronproppar. Men nu ska vi lyfta. Var? Varför hade jag öronproppar? Varför har jag öronproppar? Vad är det för fula hörlurar? Det är inte så att det sover. Nu kommer en film här. Och det måste jag se på så vi hörs. Bye bye. Den kom inte där några... Och det var kolla ketchup. Vad är det för jävla glutta? Vänta, va? Blev man liksom serverad det där? Nej, du måste ha fått en sån där som du la på. Nu är vi inne i molnen. Det är bäckvitt. Helt vitt. Är vi nere snart? Läskigt. Det där du. Är vi nere snart? Det där du. Är vi nere snart? Läskigt. Är vi nere snart? Vi var fan på väg upp. Ja. Det är så konstigt. Så jag flyger 12 timmar. Där, den är grannen. Tack för dig. Vad är det för lejon? Åh, Kenzo. Vad är det för skal? Men vad är det för skal? Vad är det för jävla skal? Det ska vi åka. Oj, nu ändrar det snart på whatever. Och där är man. Oh whatever. Jag kan inte med dina ord. Man ändrade sen, oh whatever. Och så åkte vi inte till typ Mexiko och det är liksom spöregn. Vi åkte ju för fan till sämre väder än det var i Sverige. Det regnade hela veckan och var magsjuka. Alltså vad är det för, förlåt med redigeringen, insane. Alltså redigeringen är sjuk. Vem har redigerat här? I'm weak. Om vi tänker på alla som är typ den där åldern nu, ja. Som går ut med såhär Roblox-väskor och ja. Sånt, och man bara tycker såhär, skrattar då. Ja. Fast man var fan exakt likadant själv, man var ännu värre. Ja, jag var ju groteska jävla emojis på hela ryggsäcken. Ja, jag hade typ en väska där stod I pause my game to be here. Bussen och vi har lämnat, hämtat väskorna och upp lite saker och nu så ska... När jag var i den här åldern, vet du hur många gånger jag fick åka och spola mina öron hos doktorn för att jag hörde inget, för jag skrek. Går in på buss, alla har precis flugit skyddet. Nu sitter vi här på bussen! Jag hade ju noll, alltså det var, jag var ju bättre på att vlogga då för jag bara skrek. Jag bara pratade om allt och jag skrek att folk brydde sig. Det kommer bli så roligt! Oh nolla! Och jag får fortfarande inte rätt när man säger hej på mexikanska. Det ska jag titta upp nu. Bye bye. Så, nu är vi... mexikanska? Finns det något språk som är mexikanska? Pratar du inte om spanska? Spanska eller portugisiska? Pratar du inte om spanska? Kan du googla? Bra, eller? Språk i Mexiko, spanska. Ja, jag ska lära mig mexikanska i alla fall. Jag fick ju inget svar på det här, så det var inte så konstigt. Stället och ja... Vi har fått sån här armband. Arban. Vad heter det? Afterski tänkte jag säga. Ja. Vad heter det, Alex? Det. När man har allt gratis. Oh. All inclusive, ja. All inclusive armband. Samma men det är något konstigt ljud där borta. Jag trodde det är typ apon, men det är typ ankor eller någonting. Vad fan gjorde du? Vad gjorde du? Varför kommer Christer och Landa här till min dag? All inclusive armband. Men det är något konstigt ljud där borta. Det är klart. Varför är videon slut? Ja, det var vårt rum. Vad gjorde jag i slutet? Vänta, den här videon har nästan 200 000 visningar. Och det enda som har hänt är att jag har filmat dubbelhaka. Och filmat Victoria's Secret. Och ett flygplan. Och nu är vi helt framme i Mexiko. Och man fick inte se något från Mexiko. Okej, det var första videon i alla fall. Det var en upplevelse att se. Men dock var vi ändå ganska gulliga fortfarande. Ja. Okej, nu går vi vidare till nästa video. Det börjar med de här när vi börjar bli lite äldre. Ja, de är ju vidriga. Okej, nu ska vi se. Ska vi fortsätta kolla Mexiko eller ska vi kolla den här när du klippar dig? Vill vi ha fortsättning på Mexiko? Nej, jag tror inte det. Nej, vi kan kolla fortsättning på Mexiko i en annan video om ni vill. Då får ni tumma upp och prenumerera. Den här gillar jag, de där gillar jag, de är bra. Är de där? Den här. 600 000 visningar när vi dog nästan i Sverige. Den nej, där. Den här är vidrig. Ja, men det är min favoritscen är den här videon. Okej, okay, nu kollar vi. Okej, nu är det nästa vlogg. Tivoli vs Ullared. Mm. Är den här så rolig? Ja, men jag, en av mina favoritscener är den här videon. Okej. Okay.
Nu lägger vi av. Det värsta jag sett i mitt liv. Kommer säkert inte kunna ha med musiken, men det är en vidrig låt i alla fall som jag har då spelat in från mobilen till datorn. Jag har inte ens lagt in låten, utan jag har liksom spelat in den. Var stack han nu? Vart tog du vägen? Han tyckte det var så vidrigt, tror jag, så han drog. Nej, han sa vänta. Okej, nu sitter vi här och väntar. Så. Okej, videon börjar ju inte bra då med ett fruktansvärt intro, men ja, nu gör vi det. Tjena, idag ska bli en till teo-vlogg. Sjuka drypper i de här videorna. Min mamma, jag och... Ett palmlinne och en keps som halvt hänger av huvudet. Den håller på att åka av, ändå har den på tunnaste spänn. Du ser att det är en. Men ser ni hur litet huvud jag har? Den är en spänn på en. Och just det, min lillebror hängde också med. Det glömde jag visst. Tihi. Åh, gud. Åh, nej, jättingar henne. Hej då. Det var blomfluga, hej då. Skärp dig. Vad fan? Okej, det där var ju hemskt. Varför var jag... Vad är det för main character? Nu är vi i Ystad och vi har hittat en strand. En jättefin strand. Och vi ska äta här och sola och bada och äta glass och äta mat. Ja. Vi badar en stund och vi sitter på typ någon så här, vad heter det? Fritidsbaren, eller vad heter det? Fritidsbaren och vi ska äta. Jag har beställt mat, den borde komma snart. Ja. Och sen har vi... Vilken jävla frilla. Det är köttbullar som är såhär. Sen är det potatis, lingonsylt, eller jag tror det är lingonsylt, gurka, tomat och sallad. Den tråkigaste tallriken jag sett i hela mitt liv. Det är så brunt. Det ser skitäckligt ut. Ja. Oj, det är förlåt för att jag inte vloggar mer den dagen, men nu är jag i alla fall framme och gått och lagt oss med Star Wars-text har jag skrivit där också. Nu kommer det. Den här vinen som presenteras av Nocco. Det är en väldigt god dryck, smakar persika. Här har vi det, det är tysk kupé. Jag så tar vi någon så här när det börjar bli pinsamt. Den här är ju ascringe. Den här är ganska rolig. Nej, vi kan kolla på den. Okej, nu ska vi kolla på en annan video. Det måste vara din kändaste video, va? Förutom efter Gröna Lund. Jag tror att det här är en av mina kändaste videos. Det är 1,4 miljoner visningar. Hej allihopa! Hoppas ni mår jättebra och välkomna till en ny video. Jag är jättetaggad på den här videon, så vi kör. Jag tror vi ser en bra bild där, då? Alex ska visa en bild hur han vill att det ska bli här. Kan ni tänka att det här är Alex? Jag hade lite långt hår. Lite långt? Det är skitlångt. Okej, nu håller Fia på att fixa så här flätor som man sen ska klippa av. Jag är så glad att de ska bli nu. Va? De får så här fint hår. Det var ändå en fin grej. Du skänkte ju ändå ditt hår till typ någon perukställe. För folk som inte har hår typ, ja. Så får de så här riktiga perukter av riktigt hår. Så det var ändå fint. Att det är någon i världen ja. Som har haft en peruk med mitt hår. Ja, eller har. Det är fan sjukt. Men det är om den och så köper den peruken. Men det borde ju vara. Ja, det är ändå gjort en peruk av mitt hår. Det är så jävla sjukt. Det är fan sjukt. Ja. Oj, nu är det jag som håller saxen. Ja. Det här kan gå. Kom nu, hur rädd du är. Det gjorde jätteont. Alex är livrädd. Han är rädd innan jag har tagit saxen. Det gjorde jätteont. Så innan fick jag missmålet. Där. Ja. Och så får du såga lite tillbaka så. Så.
går ju inte. Så, är det till där? Så. Så. Oj, det är så där ser det ut där också. Kolla när jag släpper ut den där topsen. Alex! Alex! Shit, vad stor du blev! Men sen är ju frågan hur fan kan den här videon ha 1,4 miljoner? Det händer inget kul alls. Att jag är, att hela din kändaste video kommer med. Du kommer passa svinbra kort på Alex. Eller han har ju redan haft kort innan. Ja, allt för en skönhet. Precis. Okej, så ni har... Hur gammal var jag? Jag var absolut inte 15. Vänta, det var nu 24. När var det här? 2016 va? 2017. Var ser man mer? Var det 2017? Ja. 12. Det var innan, jag var 11. Och jag skulle flexa med att jag drack Nocco. 11? Hur fan lät de dig dricka den? 6. Ska du ha lite produkt i ditt år? Ja, fråga mamma. Ja, det här gör jag. Ja, till. Fråga mamma. Det här året inte så. Men vad kul. Det var gullig då, det var jättesöt. Så. Ska vi se. Känn på det korta. Det är så skönt att känna honom. Det är så skönt. Double, double, double. Okej, okay, nu sitter vi double. I vägen. Vadå double, double, double? Jag gjorde en. Double, double, double. Okej, okay, nu har vi kollat på massa vidriga videos. Och hoppas ni tyckte det var kul att kolla med oss. Om ni vill se mer, fler sånt här så... Om ni vill, och ni kan... Skriva i kommentarerna om ni vill se om vi reagerar på något annat. Det kan vara vad som helst. Ja, vi kan reagera på vad något som. Något program eller något kul. Något program, vi kan... tips på videos eller någonting. Ja, bara kommentera. Om ni vill se mer videos med honom också, kommentera där. Hoppas ni har haft kul. Om ni vill se mer videos eller några speciella videos av mig som vi ska reagera på också. Kommentera det där nere också så vi vet. Men tack för att ni har kollat idag. Hoppas ni har gillat det. Glöm inte att likea, subscriba. Och det måste inte vara videos som vi är med. Nej, det kan vara vad som. Kommentera på... sprid videon. För att det är jättekul att vara tillbaka på YouTube. Och ja. Ha det bra. Tja då. Hej då.